Tjena på er, kära vänner. Joel här. Välkommen till min kanal. Ja, då är det lördag kväll. Ja. Hur mår ni idag, den här lördag kväll? Ja. Mår ni bra? Ja, det är gött att ni mår bra. Ja. Har ni varit på marknaden idag i Klova? Ja. Jag har varit det. Ja. Ja. Vilka jullåtar tycker ni jag ska göra? Alltså sjunga karaoke i video så. Ja, så kommentera i kommentarsfältet nedanför under videon. Får ni kommentera om. Så, ja. Och så prenumerera på mig. Så trycker ni på ringklockan om ni vill ha notiser. Så ni vet när jag lägger upp nya klipp, videoklipp. Vloggar och sånt. Ja. Denna helgen blir det ingen vlogg från Liseberg tyvärr. Men nästa söndag då blir det en ny vlogg från Liseberg. Jul på Liseberg. Alltså nästa söndag den 8 december. Då kommer jag göra vlogg. Ja. Ja. Ja, en fortsatt trevlig lördagskväll då. Och så är det 1 december imorgon. Och första advent är det imorgon också. Så börjar årets julkalender. 2019, panik i tomteverkstaden. Och så ska jag göra julkalender i år igen. När jag öppnar Kalankas julkalender. När jag öppnar en lucka varje dag fram till julafton. Det är grejer det. Ja, men då får ni ha en fortsatt trevlig lördagskväll. Ja. Kanske vi syns i en annan video. Ha en bra, hej!